Varför behöver vi en metod som Six Thinking Hats? Varför behöver vi hattarna? Ett ösamhälle är som en limpa. Ett saftigt bröd som Kasper och Susanna har bakat här på Skärgårdsbröd i kökar. Brödklumpen innehåller råg och vete, jäst, någonting surt, surmjölk, lite vatten, någonting sött. Och den är penslad med sirap och vatten och ligger i en genomskinlig plastförpackning. Det är dess image. Förpackningen ger information som talar om brödets ursprung, vad det kostar, hur du kommer i kontakt med bageriet. Min hemökök, det är en öklump av granit och sediment som innehåller lite sötvatten. Vi har en sjö, lite surt, vikarna, ganska försurade. Människor, företag och så är alltihopa penslat med snö och is så här års. Det torde finnas jäst också eftersom ön sakta stiger ur havet. Kökar ligger i en osynlig förpackning som är dess image. Med information om var det är beläget, vad det kostar att bo här, vilken service finns det, att det är en kommun. Den här ölimpan, den skär vi vanligtvis upp i ett antal funktionsområden. I vanlig kommunal planering så är det barndagvård och kultur och mark- och fastighetsfrågor. Det är kommunpolitikens område. På nästa politiska nivå så talar vi till exempel om blåljusfrågor. Det är räddningstjänst och hälsovård, akutvård, trafik, sjukvård finns också på en högre nivå. Ännu högre upp så finns försvar och bistånd och utrikespolitik. Alla nivåer sysslar med finanspolitik, men på olika nivåerna. Pengarna måste ju alltid räknas och de måste alltid räcka till. Alla sysslar med utrikespolitik också. Utrikespolitik är ju förhållande till ens grannar, men man gör det på olika nivåer. Den här uppdelningen i olika funktionsområden, den använder vi i alla planer, i fördjupade översiktsplaner, i kommunal planering överhuvudtaget. Den genomtränger vårt tänkande. Alla tänker så. Nämnderna är uppbyggda så. Men om det tänkandet inte räcker till, om människor flyttar ifrån ön, om vi har en negativ befolkningsutveckling, om vi har allvarliga miljöproblem, om vi har svårt att få företagandet att gå runt, om vi har svårt att få nya öbor hit, om det sparas på transporterna till ön, då räcker inte den gamla planeringsmodellen till. Och framförallt inte i ett litet samhälle, en liten ö där frågorna är så intimt förknippade med varandra. Allting går ihop och påverkar varandra. Transportfrågorna hör ju ihop med öns företagande. Det är en livlina för företagen. Det kan inte hållas isär. Transporter är också ett stort arbetstillfälle för de flesta öbor. Det måste också vävas samman och bedömas ihop. Vi borde kanske skära limpan på andra ledden. Vi borde kanske tänka på ett annat sätt. Och ett sådant sätt erbjuder Six Thinking Hats. Öar är miniatyrer av det stora samhället. De är avgränsade, små, bräckliga samhällen. De är egentligen inte attraktiva. Eftersom de flesta öar tappar befolkning så måste vi säga att fastän öarna är vackra så är de inte attraktiva att bo på. De är inte tillgängliga. De är otillgängliga. De ligger långt bort. Resorna till och från en ö är för de flesta nutida människor som bor i städer helt ofattbara. De är också osunda samhällen.
De flesta öar kan inte ta hand om sitt eget avfall, de har problem med färskvattenförsörjning, de producerar ju inte sin egen energi, de går inte runt kan man säga, och de skapar mycket avfall, energiförbrukning. Så när man mäter det ekologiska fotavtrycket på en ö så blir man ofta förskräckt. Tyvärr. Öar är icke-attraktiva, otillgängliga och osunda om vi lägger handen på hjärtat. Six Thinking Hats ger oss ett annat sätt att se på ön. Då skivar vi limpan i fakta, i den vita hatten. Goda exempel, saker som vi har gjort bra, det som vi är stolta över, den gula hatten, positivt tänkande. Risker, hot, sånt vi fruktar, är rädda för, den svarta hatten. Vår kultur, vår identitet, hur vi känner, hur vi mår, hur vi upplever livet på ön, den röda hatten. Och när vi har haft de 4 hattarna så kan vi vara kreativa. Då har vi en bas att stå på i vår kreativitet så den inte bara blir vildvuxen och spretig utan fokuserad på det som är viktigast. Den 6:e hatten, den blå, är till för att summera, hålla samman processen, ta beslut, dokumentera. Vad kom vi fram till? Hur går vi vidare? Så att det händer någonting. Jag hoppas att ni som jag ser ett behov av en annorlunda planeringsmodell. Så att vi kan få ett nytt genomslag och en ny uppmärksamhet för vad öarna som samhälle behöver. Vi behöver skära limpan på andra ledden.